Tjenare, tjenare och kompare, välkommen till helt egna inbrottstjus och inbrott och slösa under toaletter. Jajamensan, det är dags för lite Thief Simulator med Graal. Jajamensan, luvan är öppen för att symbolisera lite smygis, lite mörker. Men fast inte mörkt där inne. Men om du tycker om att se den videon, glöm inte att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera och kika i beskrivningen. Det finns lite sjukt mörkt, hur kör vi igång? Jajamensan, det är faktiskt nog Sveriges sämsta inbrottstjuv, för han blir upptäckt hela tiden, men vi åker aldrig dit. Nu kör vi. I förra avsnittet så köpte vi en ny information om den Millers, tror jag de hette. Jag tror så jävla mycket. Det var nog inte det Miller. Vilka var det vi köpte för? The Powells kanske? Lutz? Nej, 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 nej. Där har vi det. Jones var det. Han har en dyr gitarr i sitt garage. Har vi någon info då? Fan, han är hemma hela tiden. Eller den är hemma hela tiden. Klockan 8 alltså är det mer safe. Okej, så man kan klättra by the wines. Eller, ja, men vi kan inte klättra än. Så klockan 8 om en halvtimme alltså är det mest safe, men det är fortfarande en person hemma. Men det enda vi behöver göra är att ta oss in i garaget och därifrån, ja, förhoppningsvis klara oss. Ska se vilket nummer hade vi, 104. Yes, vi ber oss dit i alla fall, sen får vi se hur svårt det här uppdraget är. Det kanske är pissenkelt, det kanske är pissvårt. Det enda vi behöver göra är att gå upp i level och då blir det lättare att raida det där huset. Vi får se, vi drar till 109 i alla fall. Eller va? Nej, vad säger jag? Vadå 109? Varför snackar du 104? Okej, det är folk utanför där. Så det är här vi ska in alltså. Så egentligen så är det bara smasha upp det där garaget, sno gitarren och sen dra. Kortfattat. Det är någon där nere. Hur tar jag mig in i garaget lättast? Det är här man kan klättra om man har låst upp det. Men det har vi inte gjort. Alltså, va? Måste vi in? Går det inte bara att bryta upp? Nej, inte bara bryta upp garaget. Okej, okay, så vi måste köra sneaky peeky. Get inside the husey. Men det där är den enda personen som... Den ligger och sover i... Fan, kan du inte gå upp för en trapp eller? Idiota, okej, okay, där var det svårt lås. Alltså vi måste typ kunna klättra för att ta oss in här känns det som. Hur ser det ut på baksidan? Det blir ju inte lättare. Eller vänta, va? Vi ger det här ett försök. Nej men, jag suger på det här. Jag vet, jag pratade förra avsnittet om att det här var så jävla enkelt. Det är bara jag som blir för stressad. Det är stressande att göra inbrott. Vet ni det? Jag hoppas inte att ni vet det, för det hade varit väldigt konstigt. Men okej, okay, där kan vi inte. Okej, okay, vi kan ta oss in hos grannen. Men vad fan gör det för... Vad gör det för nytta? Vad gör det för nytta? Kör. Skadar inte. Kanske finns någonting kul i det här huset också. En telefon? Hoppas på att ingen är hemma bara. Det blir väl lite stelt. Vi har ju liksom ingen information om det här huset. Heard by a tenant. Någon hörde mig. Get out. Get out. Okej, okay, vi fick tag i en mobiltelefon. Okej. Okay. Så det enda vi fick tag i på det där raiden var en mobiltelefon. Ja, vi måste lära oss klättra för att kunna ta oss in där. Det är en sak som är jävligt säkert. Vi får köpa ett annat kontrakt. För det där kommer inte gå. Det kommer inte gynna oss i huvud taget. Det där kommer inte ge oss någonting. Så vi drar hem. Vi fick tag i en mobiltelefon. Ger det en sån någon XP överhuvudtaget? Vi fick idé på det. Hur mycket har vi kvar till level? Ja, det är ganska mycket. Vi köper ett nytt kontrakt. Alltså, det där kommer inte hjälpa oss. Det där kommer, vi måste kunna klättra för att ta oss in där. Vi tar The Davis då. Det är inte det samma byggnad. Det här är ju samma jävla byggnad. The Millers, det var där vi var in. The Davis, det måste ju vara i mitten. Men vi kör den där vi kom in i. För nu har vi information om när de är hemma och sådär. Så jag tror det blir bättre. Vi kör The Millers då, okej. Okay. Så klockan 12. Okej, okay, då kör vi. Att vi sover till klockan 11. Var det 12 p.m. eller 12 a.m.? The Millers. Det är 12 p.m. Ja, fast det är ju fortfarande en timme. Nej, men vi kör så här. Vi gör så här. Vi behöver bara in och ut. Ingen jävla hets, utan det är bara in och ut och sno där vi ska ha. Och sen så är det ingen mer med det. Det borde inte vara något problem. Let's do this. Let's go to Greenview Street. Och sen ska vi se. The Millers, precis. They leave the window open in the back. Loot bought a pricey painting. Okej, okay, sen talar vi ska sno. Det är 106. Finns folk utanför, okej. Okay. Men det ska inte vara någon hemma nu. Här står vi väl inte sus, eller? Ja, vi står lite konstigt, men... Kan du bara gå förbi? Jag vill in här på baksidan. Tack så mycket. Jag vet att jag väsnas, men... Fan, har du redan fixat låset? Snabba jädrar. Väldigt snabba jädra, bara så här direkt när låset gick sönder när man ringde. Det har inte ens gått ett dygn liksom. Det har inte ens gått 24 timmar sedan sist vi var här.
Jag är här igen. Dum i huvudet. Nu borde det inte vara någon hemma. Heard by a tenant. Men vad fan? Det ska inte vara någon hemma. Ska vi dra? Fan. Eller har hon inte åkt den? Jo, nu. Nu ska det inte vara någon hemma. Jag ska ha den där jädra tavlan. Det borde vara, alltså vi borde kunna gå in, sno tavlan och sen dra. Borde inte behövas mer. Okej, okay, nice. Där är vi tavlan. Ytterdörren. Ytterdörren. Nej, jag tänker att vi ska ta ytterdörren så borde det gå smidigare. Men det verkar som att vi får ta fönstret på baksidan. Eller? Alltså, ni bor i en labyrint. Okej, okay, vi har skickat ut tavlan. Finns någonting mer kul? Tänk, vi borde kunna smash, sno någonting mer kul. Skor. Så jag är förvånad att man inte kan sno skor. För skor idag, alltså, de har sånt brutalt jädra värde. Men ja, i och för sig så. Kanske inte vanliga jädra. Okej, okay, I'm the toilet smasher. Okej, okay. Så jädra onödigt. But I am the toilet smasher. Ni har ingenting att säga till dem. 50 spänn. Så ni har ett väldigt tråkigt, en trasig iPhone. Vi tar den här jävla trofén här. Jag hade ett väldigt trasigt. Nej, vad säger jag? Jag vet inte fan ens vad jag pratar om. Vi tar det här. Tråkigt hem, nu drar vi. Nu börjar de klaga här. Nej, är det någon som har tillkallat polis? Okej, okay, tar den här och drar. Heard by a ten, jag vet. Men vi ska dra. Alltså bara jag får tavlan till bilen så kan jag springa och gömma mig eller någonting. Ja, ja. Varför står du på min bil? Jag kan inte bara stå på min bil. Doing something, ja. Jag vet att jag gör någonting shady. Nu jävla springer vi och gömmer oss. Hej polis. Dra helvete. Det gick inget bra. Jag måste vara snabbare. Jag vet inte vad jag höll på med det här. Jag var så jävla greedy med att få tag i så mycket som möjligt. Kan vi ta oss in här? Varför ska vi ta den svåra vägen in i den här dörren? Och hur lätt som helst att ta oss in i? Men de är ju fortfarande hemma. Nej, är de ju. Eller det står out. Så, nu ner. Hämta tavlan. Till bilen. Oj, det går någon där. Hon kommer ju klaga på att bilen står konstigt. Jag kan lika gärna göra så här. Så, nu har vi tavlan, nu drar vi. Let's get out of here. Nu drar vi. Snabba puckar, in och ut, sno tavlan och sen så här. Okay, vi försökte vara mer sneaky och innehålla på, men det funkar inte för oss. Vi måste in och ut. Det är nice. Det. Nice, vi fick våran klättra. Där. Agility, nu kan vi klättra. Nice. Hi Winnie. Break a car window in 104. Alltså kan ni ge mig roliga grejer och slussa en jävla ruta? Fan, det är väl inga. Black Bay, ska vi sälja tavlan där? Antiques? Nej, det är bara att sälja på. Break a car window. Ja, vi drar väl oss förstöra den där jävla rutan om det där du vill. Nej, junkyard. Vad gör man på junkyarden egentligen? Det har jag inte förstått. Vi drar i alla fall till pornshoppen och säljer den där jävla tavlan. Och sen så drar vi slussa under den där rutan som han så gärna vill att vi ska göra. Welcome. Wave, du, det var en dyr tavla. Vad fan kostade den? 350 spänn. Nice. Nu drar vi till Greenview och sen skulle vi slå sönder en bil på 104. Då drar vi till 100... Men va? 104? Var är det? Ja. Break a car window till 104. Det finns ju inte ens någon här. Då stod det. Alltså måste jag in i garaget och slå sönder bilen. Vi måste ha climbing gloves för att kunna klättra, okej. Okay. Men den enda bilen som finns måste ju stå in i garaget. Vi måste alltså ha den där climbing glovesen. Jaja. Vi får 350 spänn för att slå sönder en bilruta. Och bilarna står i garaget. Well, that's very annoying. vad har vi för info? The Powells. Har vi lootat det som är dyrt? Där också, där också. Det är den där gitarren inne på 104. Men för att ta oss in där så måste vi klättra. Då måste vi ha climbing gloves. Vi drar och köper mer information. Nu har vi rekat i alla fall. Vi drar hem. Vi har rekat, vi har skaffat information va? Fast vi behöver mer information så vi går in och köper lite information här. Jag borde kunna köpa fler. Stilio, ja precis, 105. Wilsons. För vi måste ju få upp till den där climbing glovesen och de kostar ju freaking 1200 spänn. The Taylors. House security tips på 105, det är ju den bredvid. Jag tycker inte om det området, vi köper det här istället. 108. Köper 108. En till painting. One all. There is one person home mellan 11. Eller vad stod det? The Taylors. Okej, okay, så det är bara en person hemma nu. Har vi något sätt att ta oss in eller någonting? Eller nej, nej. Vi drar dit. Vi drar dit. Vi hade ju tiden nu i alla fall. Vilka var det? Det var 108. Det är det som ligger mitt i smeten. Nice.
här alltså. Jag är så jävla dålig på att inte parkera sketchy, men om vi backar upp här så borde det väl inte se så sketchy. Kan de inte? Men police were called, hide or run. Så man får alltså inte ens parkera på någons uppfart utan att polisen kommer. Och det här området är väldigt otroligt jädra, vad heter det? De är paranoida. Nog för att det skulle göra inbrott så det var ju rätt att de ringde polisen, men i alla fall. I alla fall. Okej, så vi får inte köra upp på uppfarten. Got it. Vi ska inte köra upp på uppfarten alltså. Men hur fan ska vi parkera osuspekt då? Jag måste få råd med mina gloves i alla fall så jag kan klättra lite. Okej, det är en hemma som är på toaletten. Och där är den där grejen vi ska ha. Ska vi chansa på att smasha, springa in och hämta talan och dra eller? Personen kommer nu. Ska du sitta där? Ska du sitta där när jag ska ha din tavla där? Om jag kör något sånt här då? Krossar ut den här? Hade du larm? Klart så fan du hade larm. Värsta jädra säkerhetssystemet. Fan. Nu blir vi gripna här. Nu blir vi gripna. Vad var det där för jävla säkerhetssystem? Bara åkte förbi grejer för rutan då? Nej, där. Det tycker vi inte om. Jag är ingen bra på det spelet. Obviously. Vi drar hem. Hur fan ska vi gå tillväga? Vi måste ju få tag i climbing glovesen. Det var ingenting kul att sälja va? Vi kan ju ta en sån här thief contract. Nej. House ripoff. Rent a tag. Okej, här. Break a window. Ether Jones. Det kan jag ju ta. Slå sönder en ruta. Det borde väl inte vara något problem. Vad jag håller på med de stackarna. Alltså de som bor där. Fan vad de får stå ut med mig. Alltså. Det känns som att jag är där varannan minut. Var är det Jones också? Break a window. Ja. Men det här är ju lätt. Smasha rutan, dra upp direkt till höger och sen så är vi liksom done. Borde ju kunna slå sönder rutan här. Nej. Där då. Så. Hör bara tennet, men jag har inte gjort något. Jag vill bara vifta lite. Ja, i och för sig, vi springer ner här. Bryta upp den här för typ 18:e gången. Ja, det är så vi får göra. Så får vi krossa ruta på baksidan och sen dra. Vi får springa långt. Men det borde inte vara något problem. Okej, nu. Chablö! Och så springer vi. Let's done. Let's run. Vi kan inte åka ditåt. Starta då. Dra då. Jävla räsebil. Gasa då. Alltså vi har snut en hack i hall. Ja, så bra gick det. Det är bättre om vi ställer bilen åt andra hållet då. För tydligen så kommer polisen därifrån. Så vi vänder på bilen, då behöver vi inte krångla med det. Men då kommer säkert polisen komma från andra håll istället. Men istället så vi kan bränna ditåt snabbt som fan. Borde det här gå bättre. Men fastna där nere. Ja. Här hade det ju varit mycket lättare om vi bara kunde klättra upp på deras balkong och bara säga hej. Inget konstigt, bara säga hej. Men nej. Nej, vi får inte göra det. Okej, nu. Let's prepare for doing some shady shit. Nu, spring. Bring. Get into the car. Start the car. Start the effing car. Gasa då. In aldrig. Så de är ju galna de här jävla poliserna. Jag hinner. Jahan. Boom. Jahan iväg. Fick jag mina extra cash nu eller? Har du 350 spänn jag skulle få för det? Fick jag dem? Inte tag. Men va? Jag gjorde ju det. Eller va? Fattar inte. Jag har bara 400 spänn. Ja, det är klart. Break a window. 200 skulle du få för det. Men har jag bara 400? Var det för att vi åkte dit? Okej. Jag vill låna pengar. House rip-off. Rent. Vad finns det här? Nej, ingenting. Steal your forum. Okej. Fan, alltså det här var svårt. Break the sink. Alltså det är bara de här jävla Miller och de som bor i de här jävla. The Bakers. Break or steal the painting. Ja, men The Bakers, de är ju lätta att leka med. Om jag inte har helt fel. Är de ens hemma någon gång? Måste kolla. The Bakers. Jag tror att det är där som absolut ingen är hemma en enda minut. Jag tror att det är där ingen bor. Vi ska gå in och sno eller slå sönder en tavla. Vi väljer att sno den för då får vi extra pengar. Det var 110 va? Bakers, 110. Klarar inte det här jobbet då borde jag säga upp min livsstil som tjuv alltså. Så 110. Det är någon hemma tror jag. Eller? Men jag glömde bort hur man kollar det här om det är någon. Snart kan vi klättra och det kommer bli nice. Så här skulle man kunna slå sönder någon fens, stod det? Va? Var det inte 110? Nej.
Fan, jag vill leka James Bond. Hej, jag har inte sett någonting. Jag har inte sett någonting. Kan jag få ta mig ut härifrån eller? Jag har inte sett någonting. Fan, ta mig ut därifrån. Inte det här tutorialhuset. Fan är det där? Så det är ju dumt att man inte kan klättra upp för en meter hög väg. Jag är hemlig. Ni har inte sett någonting. Ska till 110. Okej, de vet inte om det är någon hemma nu. Nu är vi på 110 här. Ja, det finns ju ingen larm i alla fall. Ja, men visst fan är det här början huset där det inte finns någon. Vi snor den. Finns det någonting mer kul att sno här? Vi behöver så mycket pengar vi kan få. En gammal brödrost, en stekpanna. Vi behöver så mycket pengar vi kan få. En teapot. Snack om att det här är ett nödhus. Bara, fan, jag har ingen cash. Jag måste sno någonting. Vi slår sönder toaletten. Alltså, jag har någon grej för det. Alltså, jag är the toilet smasher. The toilet smasher is in the house. Literally. Jag kan väl bryta upp den här dörren. Det är väl inga problem. Så. Ja, då blir det här lätt. Varför skickar jag ut tavlan på baksidan då? Jo, för att jag gör så här. Skickar över den här. Whoop. Och sen går vi ut helt natural genom dörren. Bara, jag har varit här inne och köpt en pannkaka. Tjalalalalalala. Jag har inte gjort någonting. Detected. Trespassing. Nej. Snackar de. Snackar de. Gå förbi för fan. Alla tror att de där någon jävla... Vad heter det? Civil courage här. Nu drar vi. Let's get out of here. Visst var det den tavlan jag skulle ha, va? Jag tror det. I guess. Då skulle du få 50 spänn för att vi snodde tavlan. Borde vi få pengar ut att sälja den också sen. Money, money, money. Hade nog varit lättare att bara slags under tavlan och dragit. Men då får man inte den här extra kicken. Nej, de här extra pengarna. Let's see. Konstigt, det var ju sämsta. Sämsta jädra hejsten gjort. Ja, det var ju inte mycket pengar vi fick för det där inte. Hur mycket pengar är vi uppe i? Jag glömmer alltid bort hur vi kan se det. Där nere i hörnet, 550. Jag har liksom... Jädra burk står här för... Aj, min rygg. Aj. Ryggskott. Så. Hej, vänta. Vadå, så man kan bara sälja till dig. Du har inget kul liksom så här. Sälja till mig. Ja. Ja, vi jobbar vidare mot våra... handskar. Men jag tror vi fortsätter med det här i nästa avsnitt. Om du tyckte om det så, glöm inte att trycka på hela knappen. Dela, prenumerera och kika i beskrivningen där det finns lite schysst merch. Så får även inte glömma att fundera på att bli medlem också för att supporta Red Extra. Så hörs vi i nästa video. Tack och hej, Leopstay. Booyah!